första helgen i juli. Så tycker jag ni ska ta med släkt, vänner och alltihopa ni har. Kom till Höljes. Det kommer bli ett fruktansvärt halligång där. Med bilkörning, fest på kvällen. Det kommer bli riktigt fränt. Så packa in hela familjer, släkt och vänner och kom. Det kommer bli grymt.